Är det också? Ja. Ja. Jag är redo. Alternativet. Ja. Sen upp igen. Nu är det folkrace 9. Ja. Vallen nu väl? Ja. Ja, nu vallen ja. Det går, kom igen, kom igen. Bra. Sen nu runt om efter där. Runt om. Ja. Oj. Nej, det är synd. Gör inget. Det gick hyfsat bra. Ja, vad jävla onödig snöring där, men... Lite brett där borta i vallen där. Bra jobbat! Ja, tack för idag.